Var får framgångsrika företag sin data ifrån? Hur använder de data för att driva lönsamma affärer och projekt framåt? I dagens dataöverflöd kan det vara svårt att veta vilken typ av information som behövs för verksamheten och hur den får användas. Därför finns Checkbiz. Vi är experter på data. Vi hjälper våra kunder att skapa insikt och levererar data i just det format just du behöver. Långsiktiga affärsrelationer och smarta skräddarsydda lösningar är vårt signum. Med Checkbiz får du tillgång till vår kompetens, de bredaste person- och företagsdatabaserna på marknaden samt komplett affärs- och kreditinformation. En one-stop-shop helt enkelt. Dessutom har vi Sveriges i särklass bästa utbud av API:er. Vi maximerar effekten av relevant data för just dig, din verksamhet och ditt projekt. Låt oss visa dig hur. Gå in på checkbiz.se och boka ett möte. Checkbiz, data på ditt sätt.